eller 20 kanske, 25. Och jag syns för att det är faktiskt bilmöten. Yay! Ska jag hämta här med handskoran i. Idag ska vi logera och jag funderar först på det. Men det är inte jätte... Det har inte regnat så mycket och det är inte jätte mörkt. Eller även mörkt när jag går ut, men så kan jag ska vara ute där. Vi ser. Fortsätt gå ut en grinna. Han är jag som gör det. Precis som att han inte ska ställa sig liksom i huvudet ifrån. Jag vet inte varför han gör så. Han gör alltid så. Sen så går jag framåt på grinna. Hej du! Hej du! Hej du! Kolla nu, då kommer jag sätta fram händerna nu sen. Och så, kan vi gå in? Ja! Så vi har skyndat oss till huset, för det är ju så här, det är ju bråda tider nu i vintertid. Så att det är ju inte bara jag som kommer vilja vara här sen. Och just när man ska logera så är det inte så populärt om det är jättemånga här inne. Det är även en som tränar, så att det är inte så populärt att vi tar upp hela en volt. Även om vi inte ska ha stor volt. Jag har inte ens borstat, för jag tänkte att det är bättre att jag... Kom! Att vi börjar logera, och så kan jag borsta när vi kommer in till exempel. Han är inte så skitig, han har ju faktiskt hals på sig. Alltså jag gör så här, när han ska gå åt ett håll, han vill ofta gå åt vänster, så brukar jag länga lite på den. Och sen så brukar jag gå lite snett mot rumpan på honom, för att han ska fatta att han ska gå det varvet. Oj, nu vet han inte riktigt vad han ska göra, så tydlig var jag. Så. Och sen, den här sortens longering, ni ser, han har inga inspänningar, han har inga boots, inga benskydd eller någonting. Den gör jag inte för att han ska liksom... göra med energi eller för att han ska träna någonting, utan den gör jag bara för att jag vill titta på honom, se hur han rör sig, se så att han trampar in med båda benen jämnt eller båda bakbenen jämnt så att han inte halt eller så. Mitt... Ja, han slickar sig i munnen. Tänker du? Alltså det jag vill också är att han ska gå med huvudet lågt för att han ska stretcha över linjen. Vi är inte riktigt där än. Men vi har bara gjort det här två gånger. Och det är det. Det andra gången. Alltså han är ju en liten ängel när det kommer till en chef. Han är världens snällaste. Och det är faktiskt så här att om jag böjer mig framåt så tar det stopp. Så här långsamt som går nu så funkar det. Ibland när det går lite fortare så går det så där. Jag har drivit framåt. Fanns inte riktigt. Så bara för att han ska liksom, jag ska titta hur han rör sig båda varven, jag ser så att han, hur han är musklad och hur han rör kroppen när han rör sig. För det ser man ju inte annars. Longera med inspänning och sånt, det hindrar ju ändå dess naturliga rörelser. Eller hindrar, men alltså det ändrar ju ändå dess naturliga rörelser. Så att jag vill ju säga att han trampar på bra. Och just nu om vi tittar, jag ska se om jag kan filma det här. Om vi tittar på vad han sätter sitt, oj, framben. Där han sätter hoven i, jag kan göra lite slummarsen. Så vill vi att hans bakben ska trampa i eller längre fram än frambenet. Och det är det som kallas övertramp. Så att jag filmar lite så får ni se om ni kan se det. Övertrampet blir ju också längre allt eftersom han värmer upp. De kan ju gå med lite kortare steg till början och så längre de sen när de har värmt upp precis som vi kan. Så nu kör vi igång. Jag tänkte att jag ska berätta lite hur jag tänker. Och jag vill att när jag går mot honom rakt framifrån så vill jag att han ska backa. Men jag vill även att det ska vara så här att om jag vill rätta till någonting i tränset men står rakt framför honom så vill jag ju inte att han ska backa. Så då går jag lite mer åt sidan och då kan jag gå mot honom. Jag går även bak till bakbenen och jag vill att han ska kunna flytta undan tryck. Så att jag trycker lite lätt på bakbenet och då flyttar han. Sen vill jag ju även, ni ser här, här flyttar han själv. Det är för att jag går mot rumpan på honom. Jag vill ju att han ska stå kvar när jag går mot rumpan. Så då går jag fram och så stryker jag honom över bak mot ryggen och då står han kvar. Här ska ni få se från sidan när han, att han står kvar när jag går mot. Men sen så vill jag även att han ska kunna backa när jag går mot honom. Vilket han är jätteduktig på. Thank you.
Lite seg i gångfattsättningarna. Duktig! Alltså grejen är den att de kan ju gå ganska lågt, tror jag, när de travar. Jag har ju sett hästar som travar med nosen i backen. Men där är vi inte än. Han vill ju ändå hålla huvudet någonstans. Är du duktig? Jag tycker att han rör sig jämnt i båda varven. Jag tittar lite på ryggen. Så ser jag om jag kan zooma in ryggen till. Ni kan se lite. Kan köra i slow motion hur han rör det här partiet. I ryggen. Där har jag sett. Ni ser musklerna i bogen och på rumpan. Tycker han rör sig jämnt. Tycker han rör sig likadant. Jag har hört att hästarna tuggar så här, tänker de. Mycket tänker på. Han är ju lärd att om jag går mot honom så ska han backa. Problemet med det kan ju bli att om jag går mot för exempel spänna trätet så backar han. Vilket han inte ska, utan då ska han ju stå still. Så att om jag går med lång lina rakt bak så ska han backa. Det ska räcka att jag går mot honom. Men om vi säger nu istället, jag vill istället gå mot honom utan att han backar, för att jag vill. Ja. Han ska ju kunna stå still. Jag kortar lina lite så för att när jag går mot honom kommer lina bli lång. Hallå. Då brukar jag gå lite åt sidan. För att det betyder inte back. Jag hamnar liksom inte. Alltså jag hamnar inte rakt mot honom. Sen brukar jag så här. Byt hand. Det brukar gå mot rumpan. Och det får inte heller betyda att han ska flytta sig när jag går mot rumpan. Men det får heller inte betyda att jag går mot rumpan och han ska flytta sig direkt. För vi säger att jag behöver ta någonting. Han har halv i svansen. Om jag skulle få det. Så måste jag kunna gå bak här. Och liksom så utan att han flyttar sig. Däremot om jag vill att han ska flytta sig. Så brukar jag knipa lite så här. Som ett litet bett. Det är så de gör för att flytta varandra. De säger inte, åh, vi skulle du snälla vilja flytta. Sen är det ju inte hon, ni sa ju själva, jag kunde ju knappt röra. Nu vill jag att han ska stå kvar. Jag kan inte flytta direkt. Det krävs liksom, det hade räckt inte att jag går emot. Så att så, och det ska ju givetvis funka på båda sidorna. Oj, fastnade allting. Inte lätt att filma och ha lina fram. Så att då gör vi samma sak. Detta är problemet när vi lastar. Det är att jag hamnar ju rakt framför honom. Och när han börjar backa ut. Det har han inte så ofta längre. Nästan aldrig. Men när han gjorde det. Så räckte det ju att jag liksom gick efter för att då backade han ju. Sen tror jag att han backade ut för att han ville det. Men det blev ju lite dubbelt. Så att nu är vi rakt framför. Rakt framför betyder att backa. Backar man inte så får man bli påminn om att göra det. Då behöver man inte backa halva ridhuset igen. Och om vi nu då vill att han inte ska backa utan vi vill stå kvar. Han ska stå kvar för vi vill klappa på honom. Sidan. Och klappa. Duktig. Jag tänker att i sån här träning, nu är jag absolut ingen expert och gjort det där lite andra gånger liksom. Men att tryck, alltså att smeka så här. Massera lite så här. Jag tror att det är bättre än godis, för jag tror att godis, då gör de absolut saker, men jag tänker att de gör det av anledningen att de vill ha någonting, alltså godis för det. Gör man det bara och de får belöning i form av strykning och smekning, så kanske han gör det för att han vill. Eller? Och samma sak här. Bra här. Bra med utmanar. Då flyttar han. Det ville vi inte. Vi ville gå bak till rumpan. Då måste vi fundera på vad gjorde jag fel. Så går vi fel. Hej på dig. Det är ju alltid lättare att gå direkt bak. Alltså följa honom genom att dra så här än att gå. Frågan är om vi går. Om vi står så här, för så står vi väl. Och så går vi utåt bak. Nej. Nu ska vi sätta den lilla rumpan, den spänner sig. Så. Nu är vi klara istället. Och har longerat och grejat och fixat. Och jag sätter er. Oj, vad mörkt det var. Det gör jag inte alls. Här satt jag. Och jag måste säga att det gick bra. Jag tror dock inte att vi har en relation så att om jag hade gått och han varit lös så att han hade följt efter. Jag tror inte det. Han är ju lite ensam. Alltså han gillar ju att stå. Han är inte den som kom fram först och helst, utan han står ju gärna inne i boxen och liksom observerar. Men jag tycker ändå det är bra, för att han är ändå så pass lyhörd så att han
flyttar när jag ber. Han backar när jag ber. Han följer efter Paulina när jag ber. Så det är jag väldigt glad över. Att han är liksom så uppfostrad. Så det var bra. Det var kul att ni fick följa med på en liten video där ni fick se. Ja, vi longerar och så. Det är som sagt något som är nytt och jag kan ju inte mycket om det. Men jag tycker det är bra att kunna titta på dem. För att förhoppningsvis kunna veta hur det ser ut när det inte ser bra ut. Och just för att hålla minnet färskt i NH och sånt. Så det var kul att ni fick följa med och titta. Tills nästa gång. Hej då!